Nej, du ska kasta den där, ja. Akta. Oj! Åh, jag var duktig du var. Ja, vad duktig. Du behöver inte skotta här då. Olivia kan ju gå härifrån och tillbaka. Ja, det var ju kallt. Usch, usch. Usch, usch. Usch, usch, usch. Usch, usch, usch. Kallt. Kallt, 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 kallt. Kallt, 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 kallt. Ja. Det var lite bit. Ja, det var lite här. Oj! Försvann. Försvann den. Vad ska du nu? Ja. Ska du in? Har du fått nog nu? Oj. Den